Okay, this is a rolling start from 50 kilometers per hour against the Nissan GT-R with one cat deleted against the GT-R RS 4.0. That's what I call breaking point. Re-race mot... Japp, SL65 AMG Black Series vill ha ett re-race mot GTR-en. Och det ska jag få. Japp. Han 670 och 530, det är klart att då är det ju, han har ju över 100 hästar med, va? Ja. 140 hästar med. Men nu fick jag, men man såg att han den fortfarande hade problem med fästet i början. Det var så. Man ser hjulen. Ja. Och ändå börnar han lite innan nu. Så. Ja, men det var lite kul, jag får ju bjud på det då. Ja. Nej, men det ska vara rättvist, nu var det ju. Så får du väl tänka. Det är klart, ibland lägger ni ju två filmer också. Ja, så då brukar jag... Då kan man ju, det är lite schysst om ni gör det nu. Okej, då... Nissan GT-R mot SL Black Series. Är du redo? Då vinkar jag. Ja, redo. Jag ville ju styra den själv, så den första växlingen gjorde den själv, bilen. Men det kan jag säga att jag vann idag. Ja, du var ju först i mål. Men du var ingen tjuvstart, eller? Nej. Men
men han var väldigt seg i starten, men... Jag vet inte om han ska... Han kanske... Ja. Free race. Nu ligger vi ju rätt så jämnt här, så ska vi se. Nu! Det är det att jag tar starten, ja. Sen håller vi det ganska lika hela vägen. Ja. Men det är så varmt det blir när du utblåser. Ja, jag får dra på oss. Jag känner det blir varmare och varmare. Jag kör bana. Jag kör i bana för två helger sedan. Okay. Då kör man utan AC. Mm. Och full värme på också då, va? För du får ju värmen i motorn, ja, va? Ja, precis. Men alltså, man sitter ju och svettas med hjälm och... Ja. Nu kör vi då.